Man kastas mellan så många olika instanser och personer. Och det är jobbigt framförallt då för våran dotter att behöva sitta och berätta samma sak igen och igen och igen. I våran situation så har ju samhället inte funnits, utan det ställs krav att alla ska vara stöpta i samma form och alla ska göra på samma sätt. Och tyvärr så är det ju inte så. Man får ju kriga om allt. Och det jag kan sakna är ju liksom verktygen som förälder. Ja, men ADHD, då är man bara arg. Alltså det är väldigt mycket fördomar som lever kvar om hur det är. Det är ju många barn med som har diagnoser och de behöver hjälp i skolan eller få resurser. Kommunen släpper inte till tillräckligt med pengar för att alla barn ska kunna ha det bra i skolan. Alltså man har ju ett hum, tror jag, utifrån det som har skrivits i medier och tidningar och sådär. Att de anses ju som annorlunda. Väldigt annorlunda. Men de har ju bara ett annat behov. Ett större behov av struktur. Större behov av förståelse från andra människor. Att har man inte orken, nej men då är det ingen idé att pressa på. Därför att de har inte förmågan att uppbringa den här orken som vi andra faktiskt kan lyckas med. Från familjehjälpen så har ju vi verkligen fått en samlad helhetsbild om vilken hjälp som finns på de olika ställena. Och vilken fråga vi än har haft så har vi alltid varit välkomna till Linda. Kan hon inte svara till oss då så gräver hon djupt och tar reda på det riktigt ordentligt så vi får ordentliga svar. Ring! De finns där. Och de håller kontakten och ni får det ni behöver. För det är ni som är i fokus. Det är mycket att tänka på när ett barn blir sjukt eller får en funktionsnedsättning. Ekonomi som påverkas, syskon som behöver stöd och inte minst skola och arbete som ska fungera i allt det här. Och jag kan då guida dig genom det stöd som du och ditt barn kan ha rätt till.